av de här lagen kan knipa en trea så minskar ju såklart avståndet. Det kommer Kranz mot Vejlid. Snabb Kevin Kranz. Bromsar in. Kevin Kranz vinner bollen. Nu går det undan. Nu kommer Reutersvärd till höger. En fin passning av Kevin Kranz. Hinner Reutersvärd skära in. Det gör han, spelar bort hela Lissos. Det är två. Bollen hittar fötter Kevin Kranz. Vänder upp utanför straffområdet. Hittar in till Ubart. Oj, fin. Över Reutersvärd som vänder upp. Kevin Kranz. Upp till, ut till Vikvar. Jeboa. Kranz vinner den, men den går inte nu. Sos blir lite dragen och får frisök med sig, så vi ska rulla igång. Kevin Kranz viker in i mitten, har en yta utanför straffområdet. Ska se vad han hittar. Holm Durma som kliver fram och läser den riktigt bra. Ska även till Kevin Kranz som laddar för skott. Då ska vi se, den är... Redo att springa igen. En fin instick till Kranz som kan komma i fart här ut med den. Det var Kranz. Reutersvärd och Kompfist i boxen. Försöker han ta sig igenom två. Han kommer igenom två. Reutersvärd kan... Eliasson lyfter undan. Kranz löper mot den. Kan han kontrollera bollen? Gör han. Får sig någon cykelspark där inne. Hade kunnat bli något. Kranz igen då. Bollen på inläggsposition från höger. Där mot Sosse. Ja. Snö på mot Eliasson. En touch mot Kranz. Det är Kranz då. Han trixar. Rider och vänder. Kranz slår lite för långt. Här finns det läge för Harvey. Precis den passningen som kommer från Kranz. Harvey utmanar Johansson. Så skickar Batan inlägget. Sosse plockar ner den där för Kranz. Och där! Det är först Batan som slår en fin genomskärare. Sen syr de ihop det där. Jättefint där. Sosse och Kranz. Och sen Engberg. Kranz. Kranz ligger ut till... till höger, Tim Teges, Sebastian Lundbäck, får på sig Kevin Kranz. Jobarte här, Kevin Kranz, Kranz gör en sulfint här, Kranz, rättvänsk avslut, stolpen, Kevin Kranz. Söderström, här finns det läge att lägga in den, och det är läge, det är mål. Kevin Kranz tar femte mål för året. Kevin Kranz alltså målskytt här i den 36:e matchminuten. Vackert kombinerat utav Assyriska som tar sig fram på vänster. Lullar kortet, lullar till Linus Marklund. Marklund tar fart. Springer på patrull där. Sosse. Zuma, här läge finns. Victor Söderström. Ja. Sen läge för Assyriska. Det är Kevin Kranz. Utmanar. Han är snabb med. Ja, väldigt snabb. Vänder om. Vad gör han nu? Lägger till. Reutersvärd. Avslut. Oh! Hittar ett inlägg. Dänker ner till Kevin Kranz och det är 1-0. Kevin Kranz. På egen vänsterkant. Kranz plockar ner den. Går framåt. Kan det bli en omställning här, Kranz? Vi har Holmqvist i mitten. Vi bryter den. Kevin Kranz bryter bollen i mitten där. Slår fram bollen till Holmqvist. Sosse tar den efter glidtacklingen. Kevin Kranz löper i mitten helt fri. 3-0! Kevin Kranz! Pass. Som eventuellt kan ge Assyriska ett omställningsläge då. Så vinner man bollen högt i Assyri. Fint spel av Soleimani Jobarte upp till Kevin Kranz ut på kanten till. Vi ska göra 2-0 och gör väl det med öppet mål. Jajamensan. Vad fint då i Aladji Sosse. Spel, ingen rolig kväll och så är det öppet mål. Innehav fortsatt och då är det Kevin Kranz som lägger den djupledan. Kapten Holmqvist som klackstyr in den. Slarvar man i Nyköping och då så är det mål och 4-3 genom Kevin Kranz.
går inget vidare. Och det är ännu ett slarvigt försvarsspel från Nyköpingsspelare som ropar på att få frispark. Men det kändes spontant som att...